Regaxen till vinna 2-0 av KU det. Du har andra målskytten. Vi möter den barndomsspelare. Hur känns det att skåra i möter gamla spelarna där? Det känns alltid gott att skåra. Alltså det tar det första völlen så är det lika mycket när du spelar mot så vill du alltid skåra med allt att spela alla ja. Så det är lika mycket om det kan ett annat lig alltså det har också inte om det dissen börjar. Det känns inte. Helt redan ju en rej och svarta strup där tror jag i Klaxvik. Nej, det är inte det. Sjåan det för börjar vi ta också men men nu måste passa när var att man också inte när vunta kvar så att man spelar. Man spelar för det fel som man ombord det allt. Och man ombord 100% det gör man. Stambjörn, du är pappa Rekva. Du såg han skåra till 8-0 i möter KU det. Hur upplevde du talotna? Nej, jag säger vi kan avskåra att om Habbe skulle skåra så tar man väl det Rekva. Och tätt med sig och det är glad för. Du är KU som Rekva i ena prioritera. Vad helt om det annars? Nej, jag hade det var rättliga jauner. Habbe hade jag uttagit för hållet men alltid KU 8 månader i 17 hållet. Tar 8 skåra och mål. Men jag hade ju snö Habbe jag kanske några öppnar målläggare som borde ju mal och jag räcker jag stanna så det skulle ganska så sitta men jag hade linjen var också jävn alltså det alltid men det har spelade att Kai Johan. Du har ju några chanser så som pappen säger att för Uvlagern och andra bevärka strikande. Är så välkörande lätt nu? Jag hade nu kör det bättre sen det just så stissnar det alltid alltså. Och Tali fungerar så spelar det bättre och bättre ja och Sjåan det skulle skåra ganska smala rätt där men jag hade väl nog till det där allt. Hur vill du lysa ståna till Happe akkurat nu? Ja, hon är sen det som akkurat lötna. Jag vet att ganska mista fett i FN-striden och vi hade nog bara ta det rollet och ta inte så gängen och vi tar snäkta röcker alltså. Vi må inte vara också om FN här och nu alltså. Visst det chans för i september oktober man så får jag det alltså. Men tror du väl sagt hans latna lutcenter? Ja, jag tror inte latna alltså. Jag hade inte det heter samma pressen nu alltså. Vi har haft en downperiod och vi såg att det var trop där en räknar vi att röka för upp toppen och vi bara ta det roll som det var. Och så en björn, vi ses på det hur du vill lysa ståna Chicago. Ja, ståna Chicago är inte gå lötna, men jag har vänner om att det kommer upp på stetallna om inte så länge då så jag har gå vänner om. Jag tycker inte bara att KF är nere i första del. Det var inte.